Klockan är nu 6 och jag är hemma hos mamma i Hisult. Klockan 6:30 kom någon av hons kompisar. Och då ska vi åka mot Hamstam, mot sjukhuset, för ja, de skulle till sjukhuset. Och sen så skulle de släppa av mig vid mitt jobb. Men jag har precis vaknat, så ja, men jag tänkte i alla fall vlogga idag. Så vi får väl hoppas på att den blir bra. Jag är så här lite halvtrött nu, alltså. Jag vet inte. Men nu ska jag fixa i ordning min keps och gå ner. Nu kom mammas kompis, så nu ska vi åka mot Hamsta. Klockan är 6:30. Nu har jag vaknat. Allt för vidare på morgonen. Nej, men 5, 10:25 vaknar jag. Det är 6:30. Nu är vi på sjukhuset och mammas kompis är någonstans och vi äter frukost. Jag fick för alla att dricka. Så vad är klockan? 8. Kvart över 8. Ja, 7:45. Så sen så skulle vi få se när hon blir färdig, men annars går vi, för jobbet ligger ju bara här nere, så då kan man bara gå ner. Så vi får se vad som händer sen. Nu ska vi äta frukost igen. Vad önskar du dig i födelsedagspresent? Jag vet inte. Jag har tänkt på det mycket, men Är det någonting med kamera och så, eller? Nej, det har jag 3 stycken nu. Ja, inget ställ eller... Jag tänkte verkligen komma på. Det är väl lite mer till min GoPro i så fall. Vad är det? Den kameran som jag har. Alltså den lilla som man kan ha under vatten och sånt. Så. Nu så lämnar vi sjukhuset, men mammas kompis är kvar. För att vi ringde jobbet, så jag kunde komma lite tidigare idag. För de var ändå där nu. Så nu går vi ner till jobbet. Klockan var alla, vad var hon? 7:30. Ja, vadå? 7:30? 8:30. 8:30. Men mitt jobb ligger bara här nedanför, så det är nära och bra. Så, och jag har ju med min väska och allting, så mot jobbet. Eller så tar jag, när jag kommer till Ransjön, så tar jag Göstorpsultrundan också. Ja. Så att det rör ju sig liksom en... Nu har jag kommit fram till jobbet och nu börjar faktiskt alla andra också komma till jobbet. Så jag var nog lite lagom i tiden då, även om jag var lite tidig. Men nu är det mest att ta det lugnt eftersom att vi väntar på att alla ska komma. Jag brukar faktiskt komma sist, eller nästan sist i alla fall. Idag var jag typ först, så att, ja. Men det är bara att vänta. Jag sitter i min hörna, mitt hår är nedsläppt. Jag ska egentligen ha det uppsatt, men det hann vi inte i morse. Nu blev det lite bråttom, för nu kom det en gubbe och skulle hämta de här som vi har gjort. Men det är typ fel i de här, så vi måste fixa till dem. Så det måste vi göra snabbt. Det var inte den, va? Nej, den. Och då är det sånt. Så nu är det lite bråttom att fixa de här. Men jag är snabb. Du kan få trycka ihop dem. Jag kan göra, kan du trycka? Det är typ den då, va? Jag bara slänger dem där. Jag får sortera dem sen. Jag är snabb. Då kanske jag hinner vara med och spela spel. Mm. Jag lilla faktiskt. Nu så ska vi spela Skippo. Och
Alltså, vi blev i alla fall färdiga med de här vi skulle göra. Men nu ska vi spela skippo och efter det så skulle jag nog måla lite flaggor och sånt. Så nu ska vi bara vänta på att hon jag ska spela med, det är en personal, blir färdig så vi kan börja spela. Nu har jag målat färdigt och nu så skulle vi äta lite middag. Och efter det vet jag inte vad som hände, men nu skulle vi äta och jag har fått båt, chip. Jag har inte fått tacosen. Jag har inte fått tacosen ju! Jag skulle visa maten, jag bara jag har det här och sen bara jag har ingen tacos. Nu har vi rast så då sitter jag här i min hörna lite och tittar på min mor. Bil och ja, bara mysa lite och ta det lugnt. Så och efter rösten så vet jag inte vad vi skulle göra i alla fall. Någonting blir det. Nu har vi haft röst och jag har varit här i puffen med min mobil. Ja. Men nu skulle vi ha att, för vi har en bok vi läser, så nu skulle jag få lyssna på den boken lite. Det är en bok om ja, typ regnbågsfamiljer eller någonting. Jag vet inte riktigt. Vi har inte läst så mycket i den än. Men nu ska vi lyssna på den. Så där är en personal som ska läsa den. När jag är på Pride så tänkte jag stolthet. Och jag känner stolthet. Alla får vara som man vill. Och allt känns bra i själen. Och jag tänker på att jag älskar Pride. Jag har kommit hem, eller jag kom hem för en liten stund sen. Jag har varit där nere lite och ätit lite eftersom jag har friidrott. Så var jag tvungen att äta lite innan träningen. Alltså, och sen så vill jag inte äta för den här träningen för jag vill ju inte ha håll. Men jag har i alla fall ätit lite och klockan är nu 1:06:24 och nu tänkte jag titta på någon YouTube-video innan jag skulle börja packa för att på på torsdag åker jag ju till Skövde eller till min syster där, så då måste jag packa lite saker jag ska ha med. Men nu tänkte jag bara ta det lite lugnt och titta på en YouTube-video. Jag tittar på Helene. Alltså, jag tycker hon är så bra YouTuber. Så att jag älskar att titta på hennes videos. Alltså, jag fastnade framför YouTube helt och hållet. Så jag glömde visst att packa. Men det är ju en dag imorgon också. Så att jag hinner säkert packa imorgon. Men nu ska jag byta om. Så jag ska ta på mig träningskläder. För nu ska jag snart iväg till friidrotten. Så nu ska jag bara ta fram det jag ska ha. Jag tänkte att jag skulle ha
Ni sitter i laddan, det är därför. Men om vi ställer... Nej, men jag tänker att jag ska ha ett par såna här lite kortare byxor. Här har vi dem. Och ett linne tror jag det blir. Jag ska bara hitta ett bra linne. Men ja, det är svårt med en hand. Jag får stänga av er så länge. Eller om ni kan. Men ni håller på att ladda för att ni höll på att dö. Eller kameran håller upp på det, men ja. Men vi ses när jag har bytat om. Nu kom taxin och jag har bytat om. Men nu har jag bråttom, så eftersom taxin kom. Men vi ses igen när jag har kommit hem, så hej då så länge. Jag har kommit hem från träningen och alltså jag älskar verkligen friidrotten. Jag tycker det är så kul. Och inte nu på söndag, men nästa söndag då ska jag tävla och det ska bli så kul. Men nu så kommer inte hända så mycket mer. Jag ska bara i duschen och sen i säng, gissar jag, för att det är så det brukar vara. Men så jag tänker jag avsluta. Men jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen, så klicka gärna på tummen upp, kommentera om det är någonting, dela upp med mig. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då.